Hjärtligt välkommen. Sverige granska Ulf Bittner, här. idag med, med två fantastiska ungdomar. Den ena heter Emil Borg. Hjärtligt välkommen, Emil. Tackar, tackar. Och den andra är den världskända journalisten och, eh, vill jag säga, professor i forskningsrättigheter när det gäller att ta rätt på dumheter som händer ute i världen. Hjärtligt, hjärtligt välkommen, Ole Dammergård. Tusen tack. I'm the bullshit controller. Oh väldigt välkommen. Det här är alltid lika trevligt och lika roligt för att du är alltid uppe i sådana ämnen som är fruktansvärt intressant för inte bara Sverige utan hela världen. Du har ju världen som ditt arbetsfält och framförallt så minns jag sist vi pratade om det här med energivapen. D-E-W Direct Energy Vapen. Och Mauri, Hawaii och jag antar att det har hänt mycket på den fronten senast. Berätta för oss. Olle. Ja, det som. Jag tror det är viktigt att bli medveten om att vi är uppe mot en global, ett globalt angrepp och att det är samma agenda som utförs i så många olika länder. Agenda 21, men också med hjälp av samma våldstaktik äh, tak och samma våldsamma vapenstil, NATO, amerikanska armén, äh, FN och så vidare, som är igång att, att ta del i och försöka ta, göra ett, äh, ett, äh, ja, en global världsstat alltså. Och det är det här som kan vara svårt att, att förstå och svälja också till att börja med. Men efter ett tag när du börjar se på helheten så blir det som att man drar ända in i Jag vet inte vart man ska dra, men alltså vad är det som händer? Och det är samtidigt också att vi är uppe som emot en illusionist som hela tiden försöker liksom lura bort vårt fokus eller distrahera oss med något annat. Så därför också när någonting väldigt drastiskt händer så kommer de ofta med en uppföljning som gör att du vänta lite ett ögonblick. Vad är det som händer där borta? Och så glömmer man fullständigt bort det. Och sen när man tittar tvåan där så boom, så är det nästa, så är det nästa, så är det nästa. Och här med Maui som var en otroligt brutalt angrepp, alltså på den här underbara ön. Det är ju fortfarande igång, men nu tittar hela världen åt ett annat håll. Nu är det helt plötsligt Gaza och Palestina som gäller. Ingen pratar längre om Ukraina, ingen pratar om covid eller covid eh, eller hela den här biten. Så det är hela tiden dagens kapitel. Men vad som är så lätt att glömma är de här människorna som som sitter kvar i skiten och verkligen lider alltså eh, och lider på grund av att att vi inte håller fokus och ser till att det blir en förändring. Jag frågar där, Olle. När du pratar om nu, bara så att det blir tydligt, säger jag och publiken och Emil och alla som tittar eh, förstår. Är det här planerade fokusförflyttningar? Gud ja, alltså det är, det är standard. Det är, det är standard. Det här är som att titta på en, vad heter han den här Copperfield? Eh, Alltså det är som att titta på vilken som helst trollkonstnär. Jag har till och med haft folk när jag har varit på turné som har kommit upp i publiken och sagt när jag beskriver de här sakerna så säger de, men gud, du har verkligen, du beskriver mitt yrke. Och då ena gången så var det en trollkarl, den andra gången så var det en illusionist. Det har också när folk med militär bra bakgrund med, med militär strategi. Också de säger det är så exakt så här man gör och inom marknadsföring. Så det är liksom hur att frida och vrida och, och manipulera våra hjärnor och få oss att titta dit där de vill att vi ska titta eller köpa det de vill att vi ska köpa. I det här fallet är det rädsla som de säljer. Det, det är rädsla och rädsla som vi hela tiden om oh, och oh, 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 blir sådana här hela tiden förvirrade och osäkra och ostadiga så att de hela tiden kan då erbjuda oss deras produkt, vilket är absolut total eh, mardröm alltså vad gäller kontroll på alla plan. I, ja, nu, nu för tiden så pushar de ju väldigt, väldigt hårt för det digitala samhället. Smart city, smart islands, smart grid, smart media, smart everything. Allt som det står smart för egentligen så är det felstavat för den korrekta stavningen är E-V-I-L, vilket betyder ondska. Det är jävligt... Uh, brutal och väldigt ondskefull teknologi som ligger bakom det här sötra yttre skalet med de här grejerna som är kopplade ihop. Så när man börjar få upp blicken för det här, då är det som att men vänta ett ögonblick här, här gäller det att hålla andan för de här vågorna är höga och de kommer från alla möjliga olika håll. Och om vi, om vi, tittar, har... om vi tittar bakåt i tiden lite grann nu, för du är så kunnig på det här, men det är kanske inte alla som tittar och lyssnar. Hur länge har det här eländet hållit på egentligen? Om man tittar på de här illusionisterna och de skapar de här problemen och de fixar lösningar. Du har ju tittat in och så länge. Olle, berätta lite grann om bakgrunden så vi förstår. Ja, det jag, jag tror att jag tror att de som. De som verkligen tog fram de här teknikerna, det är inte speciellt många de, de har och det är inte många de behöver heller. Jag tror att det var de gamla romarna faktiskt som som kom på hur att kontrollera hur att vara ett fåtal och kun, kunna kontrollera ett stort imperium med, med tusentals medborgare eller miljoner medborgare. Hur gör man om man är bara en handfull människor som vi tycker sig vara så mycket bättre än resten av oss. Hur får vi som har valt oss själva att få så kallat vanligt folk att behandla oss som gudar och behandla oss som deras härskare. Tacka oss för att vi styr dem med järnhand. Hur gör man? Hur gör man, man sig om med politiska motståndare, skyller på en ensam galning och får befolkningen att tro att vi gör vårt bästa för att ta reda på sanningen när det faktiskt är vi som ligger bakom det? Alltså det är hela tiden... Det är söndra och härska. Där är en standard istället för att folk börjar titta på den som verkligen ligger bakom det. Så bör man titta, säga, nej men det är din granne. Nej, det är muslimerna, nej, det är hinduerna, nej, det är den blåa, det är de svarta, det är de gula. Beroende på, man säger olika saker till de olika sidorna så att det blir att de börjar kämpa med varandra istället för att fokusera på vem är det egentligen som ligger bakom och drar i trådarna. Söndra och där har du en, sen har du... Eh, Alltså den här avledningsmanöver, det är en standard i alla militära operationer. Precis innan du går till attack, boom, så låter man en explosion, liksom eh, någonting exploderar till vänster, alla tittar åt vänster, då attackerar du från höger. Avledningsmanöver, det är standard i alla black ops militära strategier, eh, du gör det i boxning, du gör det och i det här spelet också, den är standard. Sen har du eh, problem reaktion, lösning, den är så viktig att förstå. De få, de få som har valt sig själva och sitta vid makten, de skapar problem. Det är de som skakar problemet. Det här problemet är alltid byggt på rädsla. Någonting som skrämmer skiten ur oss. Det kan vara ett virus, det kan vara en, en finanskrasch som de har arrangerat. Det kan vara en påstådd massskjutning, det kan vara en påstådd terrordåd nu för tiden. Så eh, det är en mer eller mindre de grejerna. puff, pang, boom, som sprängs och ser hemskt ut. Man riktar sig alltid mot några sådana här känslomässiga eh, mål som kvinnor och barn eller kattungar funkar också väldigt bra i media. Så folk <här> Men herregud, någonting måste göras. Det är den reaktionen de är utifrån. En reaktion där vi inte tänker, där vi inte tar ett steg bakåt. Vänta lite, jag måste kolla upp innan jag reagerar eller agerar, utan de vill att vi är helt känslomässigt <laughs> men herregud, och så boom, vänder vi oss till dem som vi tror är där för att skydda oss, utan att fatta att det faktiskt är de som har skapat problemet. Och lösningen som de serverar oss är alltid där före problemet skapas. Lösningen som, det, vi tror att det är problem, vi reagerar och de kommer med en fantastisk lösning. Nej, det är precis tvärtom. De har lösningen. Och sen, är det, har de jobbat hårt på att skapa tillräckligt stort problem för att få oss att reagera så starkt att vi accepterar den lösningen? Det är det här som, du som vi som har rotat runt i hela det här covid och PCR, till allt. jag menar, det som de injicerade i folk var där så länge, länge, länge sedan. Sen var frågan, hur kan vi få folk att gå med på att mer eller mindre självmörda sig själv. Hur, hur stort problem måste vi skapa för att få reaktionen så att de gör det självmant och ställer sig i kö och säger snälla ge mig en till och en till och jag vill ha en till snälla kan jag få en dubbel nu när jag ändå håller på. Hur gör man det? Det är mindfuckery som det så vackert heter, att du liksom manipulerar det. Så det är problem, reaktion, lösning. Och lösningen är alltid mer eller mindre samma. Det är mer och mer kontroll, mer och mer övervakning, mer och mer din frihet whoop, ut ur fönstret. Mer och mer fullständigt hemska krig som inte är baserat på annat än deras girighet. Har absolut ingenting med verkliga förhållanden att göra. Ofta de här krigen är också, det handlar om organsmuggling och försäljning. Det handlar om sex trafficking. Det handlar om vapen, olja, diamanter, mineraler. Hela den här biten. Frihet och demokrati. Jag tror inte det överhuvudtaget. Så där har vi också massor med krig som har skapats just på det här sättet. Boom, ett problem. Vem är det som ställer till med det? Man har redan den här färdiga, att man pekar. Det var de som gjorde det, det var de som gjorde det. Och så kommer lösningen att ja, då måste vi slå till mot dem när det faktiskt var jag som skapade det här problemet till att börja med. Den har vi och sen har vi så kallade false flag operations, flagger där man attackerar sig själv så att man har, är, har rätten att försvara sig. Vi, vi har just nu i Israel det är ett fantastiskt, fantastiskt exempel på hur man har attackerat sig själv för att rättfärdiga och gå in och fullständigt krossa en motståndare. För de som inte tror på mig, jag vet inte hur många av er som har varit i Israel och bara sett vad, alltså någon värre apartheid situation har jag aldrig i mitt liv varit med om, med, med världens största utomhusfängelse, alltså det enda som har fattat sig ett tak, gigantiska murar och vakttorn och fruktansvärd behandling av de här människorna. Fruktansvärd. Och man har stängt av vatten och el och allt möjligt under hur många år som helst, trots att det är de som har kommit in och tagit över det här landet med våld. De här människorna, och... bara får att vara tydlig nu på andra sidan muren, vilka är de? Det är palestinierna på, innanför murarna och det är den israeliska befolkningen utanför murarna. Vad jag pratar om är inte judarna, judarna är en, en religion. De som ligger bakom den här brutala agendan gömmer sig bakom judarna. Det, det är det här, de använder det här som en sköld och säger, peka inte på oss för vi är helt oskyldiga. Nej, jag pekar inte på er. Det är ni bakom, Netanyahu och hans polare. Alltså, Monster, monster, monster. Och där har vi nu som, där man då, Hamas, som det så vackert heter, som ska vara en palestinsk gerillagrupp, de var infiltrerade och kontrollerade av Israel från dag ett. Det var för jag blev informerad när jag var på plats. Det är vad jag har sett hela tiden. Så Israel har varit på båda sidorna och nu har man attackerat sig själv inifrån. Man säger kolla all, alla de här vapnen och allt, ja, det måste vara Iran som har smugglat in. Hur? Hur har de ens kunnat få in grejerna om inte det var tillåtet? Det, alltså de här underjordiska tunnlarna, alltihop är gigantiskt. Det är så kontrollerat. Det är en av världens absolut starkaste arméer och övervakningssystem. De har fått mer än 10 miljoner dollar om dagen från USA. Och hur stort är Israel? Det är stilt som Gotland eller något. Så, jag inte vet jag, men alltså Israel, när man är i Israel, det är så litet. Det är så litet. Och under alla år då så har man ställt till med sådana här terrorattacker mot sig själva. Det är, jag har tittat på hundratals. Det är så gott som alltid inifrån de själva som har, som har gjort det, som sedan rättfärdigar deras brutala behandling av de här. Och i palestiniernas eh, område har vi mindre och mindre och mindre och mindre. Nu har vi Gaza, vi har Golanhöjden, vi har Västbanken. Eh, det är mer eller mindre det som är kvar, vissa små delar av Jerusalem tror jag. Men som Gazaremsan, den är 3 är gånger 5 kilometer Något i den här scenen Det är så litet med murar runt och taggtrådar och minfält och bevakning och allt med, Och sen just den här dagen. Nej, men de hade väl ingen aning om att det kunde bli så här olyckligt. Så nej, sju timmar, då hade väl alla, alla soldaterna varit på semester. just när De flyttade bort från där. Och så helt plötsligt ja, så klippte de upp ett stort hål i det här staketet och hade helt plötsligt bulldozers och sådana grejer. Sådana, eh, Uh, fordon som annars inte är tillåtna där inne. Och helt plötsligt har de massor med raketer och bomber och allt möjligt. Och de här bilarna också som de har sprängt i luften har exakt samma skador som de som var i Maui eller i Kalifornien eller Lutons uh, flygplats eller ett parkeringsgarage i Liverpool för några år sedan. Där man ser väldigt, väldigt, också 9-11, där man ser extrema konstigheter runt uh, vad som har hänt med de här fordonen. Och det Vi pratar nu directed energy weapons. Det är de enda som kan åstadkomma sådana här skador. Här ser vi nu att Hamas har lyckats göra det. De har lyckats använda sådana vapen mot bilar i Israel. Och man ser också vid en festival har de också, du vet, bilarna runt omkring, helt oskadda. Bilarna har fullständigt, allt är borta, allt är smält. Glaset är borta, det finns ingenting. Det är sån intensiv värme, samtidigt som inte ens asfalten har bubblat sig under, under bilarna. Det, du vet, och många gånger så är aluminiumfälgarna smälta, eh, delar av motorblocket som är gjort av aluminium smält. All, alltså Alla handtag och baklykter, och allt, allt är borta. Det enda som är kvar är själva skalet av, av metall, resten borta. Vem är, vem är det som kontrollerar de här krafterna? De är DE W vapen, Direct Energy Weapon. Är det, ja. Menar du att det är Hamas i det här fallet? Då? Nej, absolut inte. Det här är på en helt annan plan. Vi pratar här uppifrån. Just, här nere är Hamas och de andra springer runt ner på ett gateplan det, det är sam Vi pratar om den här globala agendan som tas över. Det här är via satelliter som de här görs precis som det gjorde över Maui, US eh, eh, Space Force var de som utförde attackerna eh, på Maui. Det, jag, jag kan inte påstå att det är exakt de som har gjort det här också, men det är samma typ av teknologi, det kan jag säga. Det är Och det sen som är har vi... intressant, det är det som är intressant för att alla som tittar ska förstå det här nu. Det här är precis det, det, som, är du, här, ja. det är som du beskriver Olle då, så att vi förstår det här rätt nu. Ja, förlåt mig om jag drar, ja, drar du, iväg så här. Du är så, jag, jag, du, är så, du är så kunnig i det här, va? men, du, ja, men den, jag... lilla, den lilla människan nu, jag och Emil och många andra, Emil kan mycket mer om det här än vad jag kan. Men det som är intressant att förstå nu så att massan förstår det här som tittar och lyssnar och ser dig nu. Va? Du, du har ju nu presterat och levererat. Det som hände där borta på Mauri, det kommer jag ihåg som förra gången. Direct energy vapen. De här kommer inte nerifrån de kommer uppifrån. Mm. Och det är avancerande grejer. Det är ingen ärtbössa, utan det är via satellit eller via flygplan. Är det korrekt uppfattat? Om du går in på Lockheed Martin, Martins sida eller Raytheon sida eller eh, vad heter de nu igen? Jag glömmer alltid den sista. Gå in på deras hemsida, så gå in på Directed Energy weapons. Där beskriver de, de är väldigt stolta. De säger att vi har använt de här, vi har utvecklat dem de sista fem, dryga 50 åren. Det här är vad de kan göra. Så beskriver de exakt det som sedan händer på de här ställena. Så det är inte det, Jag skulle önska att det var jag som satt här och pillade navel och fantiserade. Men det är inte så tyvärr. För att i mottagaren är det väldigt brutalt alltså. Olle, att, Olle, Olle, yep. Olle. De där länkarna du pratade om, kan du skicka dem till Emil? Så lägger vi dem i undertexten så folk själva får gå in och titta, läsa och se. Det är vad, min glasögonfrydda kollega här kan säkert hitta lakitmatsin.com. Och Raytheon.com, det är inte så där extremt avancerat, så jag ber om du tar hand om det, Emil. Hittills, hittills har jag sett Emil sitter och antecknar och grejer. Emil, frågor till Olle fram till stundande allvar som kommer därefter? Nej men det är väl, Jag är ju mer nyfiken på hur, hur fan kom vi den här skiten. Jag menar, det som de håller på med, ja. det är ju liksom eh, om man tittar på det som har varit i Israel, det, alltså det är ju eh, det man vill komma åt som mest, om man bortser då från alla människor och, ytor och och det så är det ju polarisering. Så jag menar, det, kolla bara vad som har hänt i Sverige efter detta och det igång. så jag menar jag för, för några veckor sedan så var det ju Ryssland mot Ukraina, då antingen så var man med eller var man emot det ena eller det andra, och så nu då så drar man in det här. och Det är så komplexa grejer, och det enda det blir i vår del, då man bortser från alla människor, som tar, tar, tar skada på plats, så blir det ju väldigt polariserande. Det, det mm. delar upp oss i så många klyftor, och vi är redan i så många klyftor i det här landet, med allt ifrån religioner till fotbollslag. Till, så att vi, vi måste ju hitta punkter där vi kan börja enas och börja sätta mänskligheten i första rummet, och det, det är ju enda sättet att komma runt de här sakerna. och jag, jag tror den stora stora stenen eller den stora nöten och knäcka du vad är finansiella system, för jag menar du är ju där extremt mycket hänger och hade du fått bort de finansiella systemen eller fått bukt på det, då hade du tagit ifrån extremt mycket makt från de här grupperingarna eller grupperna, eller i alla fall ett av de ja, mer effektiva verktygen de har. Sen är det ju inte det mänskliga psyket, jag menar Ole inne då på om det är att gå tillbaka till Rom Tid, jag tror jag det är ända tillbaka till egyptiernas tid. man har haft mm. Men Det mänskliga psyket är inte så komplext. utan förstår du, Det är egentligen de här tre grejerna som Olle tar upp. Det är de med söndra och, haska och, och av ja, det här aktion, reaktion, lösning, så har man bara de här små delarna, och det har man ju förstått hur det mänskliga psyket fungerar väldigt, väldigt länge, och då, då vet du vilka verktyg det är. Samtidigt så ger det oss, om man säger då oss som är på mänsklighetens sida, det är oss svar på vad vi behöver göra, vi behöver motverka de punkterna. Jag håller helt med. Emil, jag håller helt med. Och det är just den här förvirringen, är också del av vapnet. För där är vi, det här söndra och härska. Att, att skapa kaos. Det, det, ur kaoset ska de bygga den nya världsordningen. Ur ruinerna av allt, av allt. Det här, är, det här har de, just, de har pratat om, öppet om det här många, många år. De har skrivit sina egna böcker om det här många, många år. Vi har vad som kallas the Fourth industrial revolution med The World Economic Forum som är en mindre grupp i det här. Det är helt öppet hur de har lagt upp det, vad de tänker göra, hur de gör det och hela, där slutresultatet är. Du äger absolut ingenting. Du har absolut ingen kontroll över någonting i ditt liv. De sitter med allt och du kommer att vara lycklig. Det är det som är mottot. Agenda 21, det var ett annat namn av samma plan. The New World Order, annat namn, samma, samma plan. Så, så det som... Vi sitter ju just nu, tycker jag, som i mitten av en tornado där det är lugnt i mitten. Det är väldigt, om man tittar ut genom fönstret, för de flesta av oss så är det väldigt fint och vackert och lugnt och stilla. Men runt oss är det som en orkan, och det är här det gäller att verkligen fokusera på en inre balans, ett, ett, ett fokus på vad som är viktigt och inte låta sig luras av de här orkanvindarna som hela tiden blir uppblåsta av media som, som säger titta där, titta där, titta där, titta där, titta där, som gör att vi blir så här. Men vad, men vad, men vad? Och sen så hela tiden också bomber och granater i Sverige också som gör att den stackars svensken som bara sitter. Men herregud, vad fan hände med Emilie i Lönneberga när du vet, jag plockade blåbär och, och tyckte att Sverige var bästa land i världen. Nu påstås det vara mer bomber i Sverige än under Libanon i inbördeskriget. Titta på de här bomberna och hela den här biten. Jag säger det är MSB som är de som ligger bakom det här. Det är Sveriges motsvarighet till FIMA. Vad gäller USA så är det FIMA som är en väldigt stor del i att eh, skapa de här problemen som de är satta för att lösa. Det är samma, samma organismer som skapar problemen som sedan är där som lösningen. Problem, vi reagerar, lösning. Så vad, är, vad, man kan, vad jag skulle vilja säga är att allt deras är baserat på rädsla. Allt det som är baserat på rädsla, allt det som kommer från Emil, kommer från kärlek. Jag hoppas att det mesta som kommer från mig, min intention i alla fall, är kärlek, rättvisa, underbar eh, balans och harmoni för oss alla. Men vi har några absoluta, otroliga lärare just nu vad gäller att vi kan utveckla oss som människor och stå upp i Mansmord, kvinnomord, hela den här biten. För att det här är enorma skitstövlar som har en agenda som är väldigt, väldigt mörk om inte vi vaknar upp. Och vägen ur det här är kärlek. Samtidigt gäller det att bli medveten om, blir vi manipulerade och i så fall av vem? Vem är det som hela tiden tjänar på att styra oss i en viss riktning. Vem är det som kan kontrollera det informationsflödet som kommer till oss, som när vi verkligen börjar gräva runt i det upptäcker att men det här är ju absolut inte sant. Det här är ju heller inte sant. Det här är heller inte sant. Olle? Jepp. Bara för att göra det enkelt för de som tittar och lyssnar. MSB som nu är den här... Myndigheten för on... samhällsberedskap. Ja, onda makten i Sverige. Du, det var, du, du spekulerar det... nu, men, men förklara lite mer hur, hur ett MSB fungerar, vad de har för yttre skal och vad de har för inre uppgift som du ser där. Så här var det att jag hade ingen aning om att MSB ens fanns eh, fram till 2017. Jag, jag hade hört namnet någon gång eller något sånt här, och då var det en, en eh, individ som hette Ola Slettenmark som var samordnare, som var spindeln i nätet för MSB, Myndigheten för samhällsberedskap, vid den påstådda lastbilsattacken i Stockholm. Och några månader efter att det hade hänt, det hände i april 2017, så hade han en föreläsning i Kista för en massa människor från eh, jag vet inte riktigt vilka som var inbjudna, där, men jag tror inte att det, det här var filmat. Det är, det är som ett TED-talk ungefär. Det är filmat snyggt och prydligt. Jag tror inte det var menat att det skulle komma ut till människor utanför den här samlingen som var i publiken. Men någon skickade till mig och någon annan läckte ut det. I det här föredraget då, som hette Övningen som blev verklighet så står Ola Slettemark, jag har det inspelat, jag har skickat ut det överallt då står han och förklarar vad som hände just den här dagen när den här påstådda lastbilsattacken hände. Och då säger han ordagrant att en minut innan attacken höjde han terrorberedskapsnivån till max och kontaktade alla de här olika myndigheterna, ambulans, brandkår, polis och alla de här grejerna, en minut innan, en minut före attacken Förklara den om du kan. Alltså satt han med någon kristallkula och bara nu ska vi se vad som händer här snart. Ja, titta här. Det, han som påstås ha kört lastbilen, han greps, säger de officiellt, runt åtta tiden på kvällen. Okej, okay. så innan dess hade man ingen aning om vem det var som körde. Så vad var det som gjorde att man från inom tio minuter hade rubricerat det här som ett terrordåd hade börjat stänga ner hela äh, vad säger jag, tunnelbanetrafiken, busstrafiken, äh, tågtrafiken. Man hade låst in folk i hela Drottninggatan i alla affärerna. Bum var instängda, satt där inne i över en timme, grymt skrämda, hade ingen aning om vad som hade hänt. Man låste in delar av försvarsdepartementet, man låste in delar av regeringen. Allt det här inom första timmen. Hur? Man visste inte ens var det en fyllekörning, var det någon som hade fått en hjärtinfarkt? Hur kan man göra det? Så från den dagen så har jag eh, varit och följt kära Ola Slettenmark med en blåslampa i i rumpan eh, för att ta reda på vad, vad, Alltså vad gjorde du? Och han, vill jag påstå, var väldigt, väldigt, väldigt central i den här påstådda attacken. Där. Men krafterna är mycket, mycket större. Det där var inte någon svensk operation. Mycket, mycket större. Och vad var det som gjorde? Det var observation av fyra helikoptrar över centrala Stockholm. Inom minuter bara så var hela centrala Stockholm fyllt med folk som sprang runt i militära uniformer, skottsäkra västar. Eh, bepansrade bilar, ditten och dutten och vad Var kom de ifrån? Tjofaderittan, hej! Jo, de var där när det hände. Det var till och med uppställda. Ja, det är en lång historia. Men i alla fall, det var första gången som jag verkligen fick upp ögonen för MSB. Och sedan dess har jag följt dem. Och en av de grejerna som de gör är vad, säger, vad som kallas gråzons störningar eller gråzonsprövningar där man stör, eller samhällsstörningar kallas det också, där man stör samhället för att testa och se hur mycket kan, hur mycket klarar samhället? Alltså min, min uppfattning om sån myndighet borde inte vara att de, de liksom skyddade samhället mot sådana här istället för att åstadkomma dem Och sen hade de, när jag nosade runt här efter kära här Slättenmark, så hittade jag på en hemsida, på deras hemsida, då stod det Powered by, by exonaut. Powered by exonaut på deras hemsida. Så jag hade aldrig hört om exonaut, vad är det här förut? Så jag började spåra det och då var det bland annat ett kalendersystem för olika sådana här operationer. Så jag lyckades eh, logga in på deras sida, på deras egen sida som de inte hade säkrat speciellt noga. Och då kunde man se så här, ja, eh, samhällsstörning i Uddevalla mellan 9 och 8. Ja, Uddevalla helt plötsligt, Pum. ingen el. 10 000 hushåll utan el. Och sen kolla schemat där. Pum, Då gick det på igen. Här, eh, Gråsonsövning. där och stod det här och det här. Så du kunde liksom följa det. Så jag släppte in tusentals människor på deras eh, online-kalender och bara sa titta här och titta vad som händer här. Nu blir det strömavbrott där. Nu blir det det här. Nu stängdes eh, spårvagnarna av här. Nu satte det alltså på. Var kom det ifrån? MSB. Okej, okay. så de i samband också med eh, andra krafter inom Sverige. Det är det här som jag skulle vilja, om, om jag har rätt i det här, vilket jag vore så glad om jag inte hade, så är fienden inifrån i Sverige, som, som många andra ställen. Det, de så kallade ledarna i Sverige är fullständiga förrädare alltså verkliga gangster många av dem, Carl Bildt och de här, hej och hon när du följer hans karriär, alltså det man blir mörkrädd, att han sen ser trevlig ut och har glasögon och kan svara på vilken fråga som helst så det låter logiskt. Ja, men titta på hans fotspår som är doppade i blod. Det är fruktansvärda grejer. Bilderberg är sponsrad av amerikanska ambassaden som tonåring, Alltså det är de här familjerna också, Bilt och Palme och Aschberg och Bonnier och Wallenbergarna. Den grupperingen, var de kommer ifrån och sen spelar runt med oss. I alla fall så, så var det en, en kvinna som kontaktade mig för en del år sedan. Som hon var, om hon var satt i kommunfullmäktige i någon kommun uppe i Norrland, och hon sa det att det var så märkligt för att det kom tre långtradare från Polen fyllda med vapen från tidigare, från kalla kriget. Tre långtradarlaster med vapen som då skulle konfiskeras och vad heter det, smältas ner. Och hon sa för, att förstod liksom inte har de inte stålverk och grejer i Polen så de kan liksom smälta ner det där. Var, varför kom vapnen hit? Och sen sa hon, sen försvann de bara. Ja, vi vet inte riktigt var de tog vägen. Sen började du kolla, så det var ju lite oturligt att tre eh, långtradarlass med vapen, vi pratar kalashnikov, vi pratar sprängmedel, handgranater, you name it, eh, olika öststatspistoler och skit och bröder Allt det där bara, poff, tog vägen? Sen, om, för jag har en hel del kontakter med gäng och eh, så kallade kriminella och så vidare, de har informerat mig att de som förser dem med vapen är inte andra kriminella, utan det är element inom svensk polis. Hej, vad sa du, och H? Ja, att det är vissa hand... Jag säger inte att svensk polis är korrumperad, jag säger vissa väldigt, väldigt råa element inom svensk polis som också har blivit avslöjade i media igen och igen och igen, där de har försett de här gängen med vapen. Vad är det för vapen som används i Sverige? Det är ofta sådana här gamla, det är inga supermoderna grejer, utan det kommer just, jag skulle vilja påstå, från de här tre långtradarlassen bland annat. För det är det, när du tittar i andra länder så är det exakt samma scenario igen och igen och igen. Man öppnar upp gränserna, man ser till att de som släpps in är ofta föräldralösa killar eller unga tonåringar eller vad det än är som man vet kommer att hamna i gäng. Också som man startar hela den här grejen så att svensk, som blir skitförbannad så att man ger invandrarna mycket, mycket mer i socialbidrag och de får bättre lägenheter och de får så snart de kommer in så får de stilen Merca 300, vad som, är, jag är överdriven lite, inte mycket, men som gör att svensken sitter bakom gardinen och bara men vad fan, jag har betalat skatt hela mitt liv och här sitter jag och äter hundmat på liksom min pension. Vad är det frågan om? Vem är det som bestämmer vem som får vad? Det är för att få igång de här känslorna. Det här har pågått länge, länge och länge. Jag har själv varit del i att smuggla in iranier till Sverige. Jag var väldigt insatt i hela den här svängen och såg liksom vad oh, fan, vad oh, det här är märkligt. Och de som jag, de vännerna jag hjälpte in, de vill inte ha någonting. De var så tacksamma bara för att komma hit till Sverige, få leva i fred och bara få vara. De vill inte ha täckjackor och, och alla möjliga grejer. Så det var som en av mina vänner, han sa, jag vill inte ha en sån här stor lägenhet, plus också hur folk tittar på mig. Ge mig en garderob att bo i, jag, jag är så tacksam bara för att vara Nej, du måste ta emot det här. Och så var det att de socialtjänsten skulle ticka för sina boxar, annars så gick det inte. Så det slutade med att han fick den här täckjackan. De hade varsin stor lägenhet. De satt allihopa i en lägenhet, för de, de kände sig helt uh, vilsna i de här. Så det blir sådana här orättvisa, orättvisa, orättvisa som bygger upp den här tjänsten. Och sen ut i de här förorterna och sen börjar gängen börja. Samtidigt som man skär ner resurserna hos polisen, man ökar så att polisen får mer och mer pappersjobb. Det här är gjort, det är by design i så många olika länder, vilket gör att gamla hedliga poliser, De... de de drar sig tillbaka, de säger jag orkar inte, jag orkar inte, det är för mycket stress, det är för mycket papper som ska fyllas i, jag, är, jag skulle vara ute på gatan och göra en skillnad, nu sitter de bara och fyller i blanketter hela dagarna och kan inte påverka någonting så att det blir bättre där ute. Och samtidigt då så gör man att att militären blir starkare och starkare, problemen blir större och större, vilket gör att ja, men då får vi kalla in polis eller militären och hjälpa polisen. Man är igång och, och liksom militariserar polisen. Det är det man är igång med. Och nu så är man igång med, med alla de här bombdåden. Det går bland annat under namnet Operation Rimfrost. Det är de inifrån som gör det själva. Bung, bang, buff. Det är liksom entrédörrar och eh, balkonger och Eh, bilder som står övergivna eller så sprängs det utanför polisstationer eller så är det eh, fabrikslokaler. Alltså hur många entrédörrar, det, det är någon som är rasist mot entrédörrar som spränger entrédörrar, påstår, för när man ser skadorna det, titt, alltså, är du no jag har varit i kontakt med många sprängexperter. Spräng de skrattar och säger, men vad fan var har du fått de där bilderna från Är det Monty Python? Eller? För det där har ju ingenting med sprängmedel att göra. Det är någon som har stått med en kofot och brutit lottlissebräder eller lagt någon aluminiumfönsterram på, på backen och så spärrar man av. Då är det, Aha, brottsplats här. Eller hakat av en dörr, bara ställt lite snett och så säger man, ja, nu är det. Då där. så vi det ändå Olle, Olle, vill stanna, vill stanna, jag, Ta lite vatten. Jag vet att mellan... jag... Jag, jag, vet att, jag vet att du törs, men det är helt okej. Okay. Jag är snäll och omtänksam. Det här nu som, som du tar upp nu, som jag vill komma in med ett instick här nu. Du pratar om bilder, du kommer upp med att det här förs ut. Och Emil, du vet ju vad jag håller på med nu när det gäller media. Och jag antar att du har frågor om det här till Ole. Vem är det som kablar ut allt det här? Vem är det som säkerställer att det här kommer upp i tv, radio, tidningar? Emil? Ja, jag, jag, jag tror inte man, man hittar riktigt vem, vem, och jag tror inte det är det som är, är nyckeln för att komma runt sakerna heller, utan det är ju att vi måste tillbaka och, och hitta demokrati, yttrandefrihet och de värderingarna som vi en gång sa i alla fall att vi stod på. Och hade vi haft yttrandefrihet och demokrati på riktigt så hade vi i alla fall inte varit i närheten av att ge de här utrymmena för att sådana här saker skulle kunna ske. Så jag tror det är, det, det är viktigare och det är ju som du säger egentligen med. då, den, den, den finns ju ingen yttrandefrihet kvar och det finns ju inget, ingen välvilja, utan det, det är ju bara det här med att skapa rädsla, polarisering, det är ju det enda de gör. Menar det, och det är, hela, det är hela effekten de vill komma åt. Så det är, det är det fokusförflyttning, flyttade från olika grupper, flyttade från olika länder och, och, och sen då hålla, behålla människan i rädsla. Och har du det här då om du kollar frekvenser eller så, här, så vet du ju att det här med rädsla och det är, de, det är de absolut lägsta och har du kärlek och det så är det de högsta. Så de vill ju hålla oss nedtryckta och så länge vi är rädda då, då är vi ju mottagliga för precis allting. Då. Så vi måste ju komma ur de här rädsloproblematiken och det är ju få till en, en yttrandefrihet och en fri media. Det är ju en, en, en väldigt stor grundsten för, för att kunna bedriva ett samhälle överhuvudtaget. Ola, fri media säger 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 Emil här insiktsfullt. Hur är det med media? Du är ju journalistutbildad. De här rackarna inom media kan vi lita på dem överhuvudtaget. Jag är absolut inte journalistutbildad. Jag var frilansare. Och sen så jobbade jag som, som... Och jag var stolt och var journalist. Jag kände verkligen det här. Jag var, tyckte det här är verkligen ett viktigt jobb. Så att vi kan ha lite koll på de här som sitter på de här maktpositioner så de inte stoppar fingrarna i syltburken allt för ofta. Jag tyckte det, det kallades tredje statsmakten och liksom ha koll på alltihop. Vad hände? Vad hände alltså? Den kåren som jag var stolt av att tillhöra med de här gamla journalisterna vad tog de vägen? Det är, det är som dinosaurierna, hej och finns inte längre. När, när Lars Borgnäs var på topp i sin karriär, där hade du en journalist. Där, oj, oj, oj. Men de finns inte längre. Ja, det är ett utdött släkte och istället så är det... Vad jag, jag pekar inte på alla journalister och säger fy och bu och, och skam. Vad jag säger är att strukturen inom media har fullständigt ändrats och köpts upp. De här små eh, fristående eh, tidningar och radiostationer och allt möjligt har köpts upp av de större. Du har Schibsted, du har Bonnier, du har eh, de här andra. Och, eller statssponsrad också, statsfinansierad. Så den handeln som matar de här är de som bestämmer. Och, nu, och nu, nu har det blivit mer och mer med annons-tv där det är annonsörerna som bestämmer. Du vet, som bestämmer. Så att de, de som styr hela programflödet och så vidare är väldigt få nu. I USA är det 96 procent av all media inklusive bokutgivning och tidningar och radiostationer och tv-stationer. 96 procent är ägt av sex olika Eh, företag, jag tror till och med det är fem nu, och de jobbar tillsammans. Så fri media, jag vet inte ens vad det betyder, det här är fri media, att, att vi försöker ta reda på vad det är som händer. Och det jag, vill, det jag skulle vilja säga är, det kanske låter som att jag försöker sprida skräck, jag skulle vilja säga, mycket av det som påstås hända har inte ens hänt. Det är via media som de här grejerna pumpas på oss, för att hålla oss i den här rädslan. Så jag säger precis som Emil, det gäller att ta ett steg bakåt, titta lite på de här bilderna och bara, ja men kan det här verkligen stämma? Så tar du en kinapuff och spränger på marken och så ser du jämför de här två. Så där ser en riktig sprängpuff, du bara förstorar upp den med dynamit, eller C4 eller vad det än är. Titta på det här, det är helt ologiskt. Med andra ord, det där hände eventuellt inte, så finns det anledning för mig att bli rädd för det där. För vi får hela tiden de här rubrikerna. Bam, bam, bam. Nu är det här, nu är nu det här, nu har det här hänt. Eller inte. Och det är här när jag tittar internationellt. Jag, är i, jag samarbetar med några andra i USA och England. Och där gjorde vi en dag, vi tog så en dagstidning. För det är samma, vilket land jag än, jag, jag har blivit intervjuad, jag vet inte, över tusen gånger i olika länder. Jag säger, jag kan beskriva vad som står i era tidningar i Polen. Jag kan säga, jag kan beskriva exakt vad som står i era tidningar i Kroatien, Norge, Sverige, Finland. Jag utan att ens ha ens sett en tidning där, för jag vet vad agendan är. Och när jag beskriver exakt, exakt det som är i svenska tidningar, om jag säger det till någon som är i Kroatien så säger de, ja, hur visste du det? Därför att det är en agenda som är igång. Och de som... Det som är nu att de, det är hela tiden så här, det ska vara breaking news och det är snabba ryck och det ska vara löpsedlar och det ska vara allt sånt här. Så ingen får tid att verkligen sätta sig in och verkligen gräva i saker och ting längre. Det, det finns inte utrymme för det, verkar det som. Men, vilket jag tycker är det viktigaste av alltihop. Och där, sen har du då de här bilderna som sprids överallt. Det är associated press, det är Reuters och det är Geddes images som sprids, boom! via CNN och de här andra, överallt, samma, samma, samma. Så det blir som ett, ett eh, vad heter det, som en häx, inte en häxjakt, men, men eh, som en prärgel Ingen hinner kolla fakta. Ja, har CNN sagt det, då måste det ju vara sant. Man kollar inte ens, utan man tillbör de här nyhets... Eh, eh, nyhetsagenturerna. Eh, TT var det när jag jobbade. då Ingen kollade. Kom det från TT, då tog man det bara rakt av. Men vem kontrollerar TT? Vem kontrollerar CNN? Och det är där vi kommer tillbaka till de här ägarstrukturerna än en, en gång. Som har jobbat väldigt hårt under väldigt lång tid på att koncentrera makten i olika branscher till färre, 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 färre och färre. Och just nu skulle jag vilja påstå att det, nu har det blivit så pass enkelt egentligen, för det spelar snart ingen roll vad du tittar på för stort problem i samhället, så pekar det in mot samma. Samma lilla kärna. Det här är ruggigt, Olle. Ja, vad ska jag säga? Jag skulle önska att jag inte satt här och lät som en foliehatt. Jag menar, ingen blir glad om jag, om det här inte stämmer. Jag vill tillbaks till Emil. Jag gillar blåbär. Vad fan, han fick grisen full. Jag vill också bli lite packad ibland. Men vad är det som har hänt? Vad är det som har hänt? Jag har till och med skrivit en bok som heter Statskupp. I slow motion. När jag, kom, jag har inte bott i Sverige på... Sen, vad är det? 23 år eller något sånt här. Alltså jag, jag, jag står helt frågande. Jag, jag, för, jag förstår ingenting. Jag hör orden som sägs till mig. Ja, blå är blå och gul är gul. Jag fattar. Men hur samhället fungerar, hur folk tänker hur man inte får säga saker politiskt korrekt, distan och datten, om inte jag blir upprörd, om inte du accepterar att jag känner mig sexuellt lagd åt eh, tapethållet idag. Alltså, det som hörde hemma i Monty Python för 10-15 år sedan, det är standard nu, och det är inte bara Sverige, men många olika andra länder också. Och det det gör att folk inte vågar öppna munnen eller säga att ja, men, det här är ju galenskap, det är kejsarens nya kläder. Han är naken. är yeah. uh, Jag vågar inte säga något om ingen annan säger något. Det är exakt den de kör. Det här är viktigt för er som tittar och, och kanske inte har upplevt sådana här saker tidigare. Vad vet vi? Men tyvärr så ser vi ut att leva i den sanning som Ole berättar om. Och tittar vi nu på, på en situation som hände här i Sverige alldeles nyss. Och I det fantastiska sjukhuset Sundsvall så gick man upp i stabsläge via en områdesdirektör som heter Roger Westerlund, om jag kommer ihåg rätt. Och media kablade ut det här. Och vilket media var det som kablade ut det här? Jo, det var TT. Ja, men det Hur plöts var det. Helt plötsligt fanns det överallt. Och det, det, som ut. det som är intressant, Olle, med det här, att det handlar ju om covid igen då. Och eh, där propagerar man ju också i artiklar som jag såg på, på nätet då att nu var det också dags för att vaccinera sig igen. Då skulle man hinna med nu komma ut med allt det. Men stabsläget var orsakat då att det kom in en väldig massa så kallade patienter, kunder, medborgare. Men man talar inte om om de här människorna injicerade med de här Giftinjektionerna, biovapnen eller inte. Man döljer de fakta. Journalisterna ställer inte de frågorna. Är de hum dubbet eller bara utför de ett jobb? Eller är de fullständigt hum Jag vet inte. Vad, vad tror du, Emil? Och vad tror du? <tryff> Om inte annat så har jag en bra lösning på det. För nu per den första oktober så öppnar man ju upp och, och kan... Att du får fri, fri avlyssning utan... Behöver inga brottsmisstankar, ingenting. Och då, då tycker jag vi kan vända på den på lätten. så kan vi få ha fri avlyssning uppåt. Och så kan vi få lyssna då på de här samtalen från de förtroendevalda politiker och de som ska vara våra företrädare i samhället. Då kan vi ju få... Fri, fri avlyssning och, och se vad det är egentligen som pågår bakom dörrarna. Det hade varit intressant, för ska den fungera neråt så tycker jag definitivt att den ska fungera uppåt. Att eh, vi då som eh, har anställt dem och betalat deras löner, att vi kan få lyssna in på vad det är egentligen är som försiggår och sägs bakom de där dörrarna. Men det är ju helt stängt överallt, utan det gäller ju bara Neråt är ju sällan uppåt, eh, några av de här restriktioner eller någonting av de här kontrollorganen, det, det ska ju inte gälla dem, utan det gäller ju oss då om man då delar upp det i, i stycken. Vi ska ställa lite relevanta frågor till den där Roger Westerlund idag vi får tag på honom och även till journalisterna in, inom jag om vi får tag på dem, det är inte säkert att de vågar lyfta på luren. Jag har sökt det på socialdepartementet här ett par dagar nu, men han vågar inte lyfta på luren. Men stabschefen till, till, till vår kära minister, Jakob Forsmed lyfte på luren, men då satt hon ju på tricken igår. Det blir ett kort och intensivt samtal, men, men hon vet. Hon vet att PCR-testbedrägeriet ligger nu på Jakob Forsmeds bord. Det var känt uppe på hatthyllan, uppe i staben för vår minister Jakob Forssmed. Det här är intressanta grejer, Olle. Vi gör ju så gott vi kan, även vi, vi små vanligt dödliga små myror här, som, som eh, petar de här människorna på ställen så att de blir riktigt jävla förbannade på en för att man tycker inte om att man kommer upp där och tar ton och pratar med dem om, om såna här allvarliga saker. Jag minns jag ställde en fråga till hon som är inrikeschef på det vid ett tillfälle. De en journalist och de köpta journalister. Känner du till hur du Ulf Gotte, säger Nu ska jag gå till ett möte. Mm. Så här funkar det. Ole, varsågod fortsätt. Ulfkotte, alltså där har du en man som ställde sig upp och sa. Vet ni vad, jag mår asdåligt, men jag vill jag vill säga som det är. Jag har jobbat som journalist i Västtyskland här under mer än 20 år, Betalad av CIA. Okej, okay. Operation Mockingbird. Absolut inget nytt, men det var nytt att han ställde sig upp och sa det. Och sen så gick han och dödde efter att han hade eh, ja, pratat lite för mycket och gett ut en bok. Stone Dead, Bush, det är så många, så många. Jag är omgiven av underbara människor som har gått och ställt skorna här. Jag själv, jag, nu blev jag kontaktad av en advokat i Sverige som sa det att ja, det stämmer här att du, du kan riskera upp till 18 års fängelse om du återvänder till Sverige. Jag har samtidigt fått ett fredspris för att säga exakt samma saker. Alltså, är det någon, kan någon väcka mig här och bara vänta lite? 18 år, vad får man för mord? I Danmark bara, försökte de få igenom 10 års fängelse för att kritisera Nato. T Tror du inte att Nato skulle klara om, om jag sa, fy jag tycker Nato är stygga och dumma, nej tio års fängelse, bort med han, vad är det som händer och nu har vi Reine Fulmich, alltså här, denna man, så modig som står upp på det sättet han har gjort med Covid investigative committee. Där han går ifrån frontlinjen. Jag sa till honom tidigt alltså det är ett minfält du ger dig in i. Det är inte Deutsche Bank och Folkvagn här, utan det är big boys. Och han sa, inga problem, vi tar Jag sa, om du klarar det, fantastiskt. Ja, nu var han i Mexiko och blev helt inlåst på olika sätt ekonomiskt. Skulle gå och förnya sitt pass. Ja, då har de skickat sex personer från Tyskland, som är ockuperat territorium. Det är amerikanskt territorium egentligen. Sex personer. Sex? Är han någon seriemördare eller vad är det frågan om? Sex står och väntar på honom när han ska förnya sitt pass. Klipper honom, flyger tillbaka honom till, till Tyskland, USA. Vad kostar det och för varför? Vad är det som man är så skräckslagen för? Alltså om inte folk ser att det här är lite... Hade det här varit en James Bond-film för 20 år sedan om man sa ja, så gör östtyskarna, Stasi och sådana här grejer. Folk hade varit fullständigt chockade. Ja, nu är det Sverige, så ja, han har väl säkert gjort något dumt. Eller. Det, de här som avlyssningsgrejer, hur mycket ska det till innan svensken börjar säga, men var, vänta lite, det här är ju helt stabsläge. Borde inte det om någon var sjuk, så, sjuk först vad gör ni i en riktig, en riktig situation om någonting går illa? Vad gör ni då? Om ni har stabsläge när det är någon som har slagit stortån i en sten eller något sånt. Ja, nu ska det vara. Här, här, jag bor på Bali. Nu så har de precis infört på flygplatsen här, att nu är det nytt test, för det är ett nytt virus som har kommit. Det är någonting som börjar med N och säger Njum-njum, jag vet inte ens vad det heter. Det kommer från Indien och det är 75 procents dödlighet. Okej, okay, välkommen till statistikens underbara lögnvärld. 75, då säger man så här, ja, det är tre av fyra som har dött. Så det har varit fyra smittade och tre säger de har dött. Det är 75 procent dödlighet. Vad gjorde de här fyra då? Var, var, var det något speciellt? Hade de dykt i någon giftpöl eller var det någon anledning? Ingenting om det, utan 75 Det pumpas ut nu, 75 75 Mark Twain sa, det finns tre olika sorters lies, lies, damn lies and statistics. Det är livsfarligt. Det är livsfarligt att lita på de här siffrorna. Man kan spela boll med folks huvuden hur man vill. Och de här, så kolla nu. Jag bara säger, jag, ja, det är jag som har kallat ihop till den här lilla trekanten. Välkommen Emil. Och eh, jag är orolig för Sverige. Jag älskar Sverige, jag tycker det är ett så fint land och så många fina människor. Lätt sovande, men väldigt, väldigt fina i genomgående. Det är ingen tillfällighet att Stockholmssyndromet kommer från Stockholm, vilket är i Sverige, för de som inte vet om det, där Folk som hålls fängslade förälskar sig i sin fångvaktare. Det är Stockholmssyndromet. Jag skulle vilja säga, mm, kanske är dags att titta lite närmare på den här biten. För vad är det som händer i Sverige just nu på grund av alla de här påstådda bomberna? Pang, bom, boff, boff. Så först fick man upp drönare. Det var ju himla bra. Hjälpte det? Nej, i Göteborg och Malmö? Nej, brottsligheten har gått upp. Jaha, vad gör man då? Ännu fler drönare? Har det hjälpt? Nej, det blir bara värre. Jaha. Nu står NATO, och, och jag har norska tidningar, då står det NATO villiga att hjälpa Sverige på grund av alla de här bombdånen. Så nu har man skickat hit krigsfartyg. Alltså, så, ja, vi pratar om det här jordskredet i Stenungsund där det är väldigt strategiskt, alltså hur den där att det hände exakt i den korsningen, där, eller den förgreningen av E6 som förbinder Danmark, Norge och Sverige. Att exakt där händer det här. Så man spärrar av hela området. Jag har haft vänner där som har försökt att, att bara komma upp på någon höjd och titta in. De ser ingenting. Hela området är avspärrat som en brottsplats. Man säger på grund av uh, uh, rättsliga problem, nej tyvärr, vi kan inte bara bygga en, en förbifart. Vi måste leda trafiken åt helvete ut på småvägar och in på militärt område och kors och tvärs. Det är 10 000 bilar om dagen. I alla fall, så i samband med det här så, så också när, när vissa av oss börjar påpeka det här, att då glider in sex NATO-krigsfartyg i Malmö hamn har inte hänt förut. Vad gör de? Jo, de är där för att tanka och köpa lite proviant, säger de. Sex krigsfartyg som precis har varit i en övning som heter Exercise Northern Coast 23. Den operationen som friterar Maui hette Exercise Talisman Saber 23. Det är en annan också, Exercise Northern Beach, 23, som också var igång på Island samtidigt med allt det här. i alla fall i samband med att de här NATO-fartygen, som det stå, står i, i tidningarna, glider in i Malmös hamn. Det är gigantiska krigsfartyg som Gud vet vad som är i dem. Då så glider det in ett tyst, gigantiskt krigsfartyg, också hangarfartyg, i Göteborgs hamn. Och inte nog med det, för bara några få dagar sedan, då kom HMS Queen Elizabeth. Det är det största det största hangarfartyget i Englands NATO's eh, arsenal. De fick till och med göra om lite delar av hamnen och ställa om för att man kunde få in den där. För att de behövde åka och ja, fylla upp lite bullar och kanelbullar, jag vet fan inte allt. Vad är det som händer? För det är inte länge sedan det var två B52 som flög över Stockholm, centrala Stockholm. Det är gigantiska bombplan. Är det inte dags att bara säga att vi har inte gått in i Nato än? Jo, 54 gjorde vi det inofficiellt, men rent bortsett från det. Vad gör de i Sverige överhuvudtaget? Och vad gör de i de här områdena? Och Stenungsund är intressant också, för det var där Bilderberggruppen hade sitt möte i 2001. Bilderberggruppen är en av de här gangsterorganisationerna. Bara några få månader före 9-11 där, då träffade de i Stenungsund och runt där också lite längre upp där, eh, vad heter det? Ramsvik eller något i den här stilen, var det ett annat jordskred 2006. Men precis där i närheten så är det en av världens största underjordiska bunkrar. Världen, va? Jag trodde Sverige var neutralt och att det var fred och hela... Det får plats 4 000 pers. Nu är den nedlagd för att de har säkert byggt något ännu större. Det är samma område där uppe. Och sen har vi då stabsläge eh, uppe i, i Sundsvall och vi har utanför Fagersta. Där har man två, vad är det, två kvadratkilometer stort med inhägnat stort eh, elstängsel på grund av någon påstådd virussjukdom bland, bland vildsvin. Jag tycker... Hallå, när jag pratar med folk i Sverige också börjar de säga att de börjar se militär, sådana här små militärbåtar snabba som åker upp och ner längs kusterna i Sverige. Är det någon annan än jag som tycker att det här känns inte riktigt okej? Okay? Alltså, jag vet inte vad ni gör här överhuvudtaget. Och jag tycker, tills Sverige officiellt går med i NATO, i, i Norge står det att Sverige är del av NATO redan. Då är det inte okej. Okay. Vad gör de här? Jag tycker de ska ta sitt pick och pack åka hem och lämna Sverige i fred. Men se agendan. Det är den det handlar om som är igång. För att det är också så här, om jag får fortsätta och rabbla på här lite, att de som härskar, oss, härskar över oss måste vara hjältar. Om vi börjar fatta att de är diktatorer, då börjar det bli problem till och med i Sverige med möjliga demonstrationer, upplopp, hela den här biten, till och med i Sverige. Så därför så är det väldigt viktigt att den som kontrollerar är räddaren, är hjälten. Så vad gjorde de här hangarfartygen, eller vad gör de här? Jag skulle vilja säga att det är mycket möjligt att det är planerat någon form av pang, problem, någonting som är smäll och paff och buff och lite rökbomber, skyllt på något ungdomsgäng som garanterat är muslimt och som har av någon anledning planerar ett gäng attacker, inte fan vet jag, runt Växjö eller något sånt där, pang, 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 och tänk, NATO var där, Innan de var där och hade liksom 10 000 man i varje fartyg och de var där, så de kunde vara där, Inom en halvtimme så var de där och hjälpte oss och sen stannade de bara kvar av en ren tillfällighet, men för att skydda oss under tiden då som Sverige kan återhämta sig från den här terrorattacken. Och helt plötsligt då, Gud snälla tack och lov för att ni, vi har, ni har vägspärrar och tack och lov för att det står stridsvagnar i, i gatukorsningar, att ni är här för att skydda oss. Det är precis så här man spelar det här spelet. För det är också ja. det här gjort. Ja, ja, ja. Det här är, är ruggigt, men ja. det, det är ju så att du har ju varit med och spekulerat om sånt här tidigare och tittat in i de här agenderna Så du har ju en särskilt mycket vid insikt och erfarenhet. Du har haft föreläsningar. Du är ingen duvunge. Du är välkänd. Du är världskänd på det här som du redogör för. Du sätter ihop de olika dotsen, de olika faktorerna. Du har ett helikopterperspektiv och så vidare. Det Olle berättar om, det är ju någonting helt fantastiskt ruggigt. För att tyvärr så ser det ut att vara så här över hela världen. Det är inte bara i Sverige, det är i andra länder. Och du har ju redogjort för någonting som är viktigt. Jag ska skjuta in en grej där som också är viktig, som vi var inne på tidigare, det här med stabslägen och de här så kallade injektionerna då som skadar och dödar människor över hela världen. Man har ju konstaterat det över lång tid, men det sägs ju ingenting om det i, i våra så kallade media. De är tyst. Eh, Emil la upp dagen. jag tror det var bara i förrgår. En video som ligger på Sverige granskas på Rambel där, där även den här videon kommer publiceras med, med intervju med Ola nu. Den här videon heter Covid och sin citationstecken vaccinerna. Olagligt godkända. Den är svensktextad textad och den är på 28 minuter och 44 sekunder. Och den letade Emil rätt på och la en svensk text på för allt i världen, se den här. Se den här så ni får reda på vad det handlar om på den fronten. Ni som inte har satt er in i de bitarna, ni kommer enkelt förstå vilket jävla vansinne dessa så kallade vaccinerna som definitivt inte är några vanliga vacciner. De man inte talat om. Det är ett gigantiskt medicinskt experiment med fruktansvärt farliga innehåll som skadar och dödar mänskligheten generellt, inte bara i Sverige, utan det är samma agenda som Ole är inne på här och som Ole vill förmedla och eh, så snällt hjälper oss att försöka förstå då. Covid inom citationstecken, vaccinerna olagligt godkända, svenskt textade den upplagt för ett dygn sedan på Sverige där ni ser Olo i sin intervju här i, i dagens Sverige -intervju. Det här med samma, samma överallt. Det är skrämmande, Olle för det är ett, ett centralt globalistiskt förhållande där man alltså förmodligen i grund och botten ute efter en och samma sak, det vill säga WHO WHO världshälsoorganisationen vill ha kontroll över vår hälsa. De vill bestämma över oss och vi ska ha in i våra kroppar och vi ska inte röra oss utan vi ska göra precis som de säger. Och gör vi inte som de säger, då kan vi ju plötsligt inte kanske gå och ta ut pengar i bankomaten. Olle. Nej. Alltså, vad ska jag säga? Det är dit vi är på väg snabbt och Sverige är frontlinje vad gäller den här biten för att Sverige är så high tech och det är så himla kul med grejer som säger tut och pip och QR-koder hit och dit. Alltså ni banar vägen för resten av världen vad gäller galenskap genom att tillåta det digitala pengar, digitala fast, digital, allt, nästan allting börjar i Sverige. Och där har vi den här söta familjen Wallenberg i bakgrunden med Ericsson och Investor och eh, SKF och you name it. Alltså de tentaklerna som är ute i världen och gör illa, verkligen, verkligen, verkligen illa, och vapenindustri och så vidare, som kommer från underbara Sverige. Vad i helvete är det frågan om? Ja, men det är bra, det skapar jobb. Nej, det skapar otroligt dålig karma. Alltså. Samtidigt så känner jag att det har sagts många, många, många år att ljuset ska komma ifrån norr. Och jag, jag tror på Sverige, jag tror på svenska speciellt svenska kvinnor. Jag står alltså och applåderar denna, dessa underbara bara kvinnor som verkligen bryr sig och som verkligen börja bli medvetna här. Men var är vikingarna? Var är männen? Alltså, allvarligt talat, kom igen! Nej, jag ska titta på fotboll. Nej, jag ska spela på Bingolotto. Inte vet jag vad ni håller på med, men det är dags att stå vid era kvinnors sida och försvara era barn och deras framtid. Jag pratar inte om att bli våldsam, men jag pratar om att nu får det fan vara nog och bara Ta reda på vad som händer istället för att sitta där och vara halvson i tv-soffan och säga jag är så trött för att jag har så mycket banklån. Ja, men grejen är att saker har konsekvenser. Det du gör har konsekvenser, får konsekvenser. Det du inte gör har också och får konsekvenser. Och jag garanterar, gör ingenting och då är det ganska mörkt framöver. Det är bara att läsa till deras agenda. Agenda 21, det är inga hemligheter, men det är över 190 länder, säger de, som har skrivit under. Jag har aldrig hittat några underskrifter, men de som är intvingade under det paraplyet. Och de, den agendan som de pushar stenhårt för och de skryter med det. Gro Harlem Brundtland, land, Norges landsmoder, som hon själv var trevlig nog att utnämna sig till. Hon är arkitekten bakom det här och Morris Strong de två fick i uppdrag att utforma det här absoluta mardrömsscenariot. Och i det är det väldigt tydligt att den centrala staten kommer att äga allt vatten, all mark, all luft, all energi, all media, all militär, alla uppfinningar, all, allt, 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 inklusive dina barn. Jag vet att det låter som en science fiction skräckfilm alltså, men det är det. Det är det och det är den här agendan som jobbar lokalt, nationellt och internationellt på samtidigt och i alla länder samtidigt. Det är också därför när Covid, COVID kom så stod alla i givakt. Hur kom det sig att alla länder när de sa gå till vänster, 180 nationer, boom, inte frågasätter, inte någonting, bara vänta lite vad är det som händer? Nej, tjofaderittan, nej. Agenda 21. Det är den här, och där är det där det gäller att bli medveten om att effektiviteten med den här äh, agendan är att det är på en lokal nivå, nationell och internationell, samma spelplan. Vilket gör att det i din, när du står in i din, i din, inför din vanliga kommunfullmäktige så är det Agenda 21 som gäller där rekommenderat så så, så uppifrån, från det nationella planet, som står under det internationella planet. Och det är samma agenda. Så den du möter i receptionen eh, innan du får komma in i kommunalfullmäktige, garanterat med tut och pip och iriskan och handflator och allt digitalt, allt möjligt, innan du ens får säga hej och jag skulle vilja bygga en, en hundkoja. Den agendan, det du är uppemot där, är du på nationellt och internationellt. Det är samma. Därför är den så otroligt effektiv och därför har den rört sig framåt så fort. Där folk i alla länder, det är inte bara Sverige där folk sitter och är förvirrade, utan det är, jag är i kontakt med så många olika länder, inklusive folk på Maui som sitter där i sina fullständigt utbrända hus och ingen bryr sig längre. Det är samma, samma, samma. Och det som hände i Maui, kan de göra där? Tro inte att de drar sig för att göra andra ställen heller. Det är bara dum, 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 dum. Då stannar vi där. Vi har surrat på drygt en är... timme och vi ska börja avrunda. Det här har varit fantastiskt trevligt och det har varit fantastiskt lärorikt och det har varit fantastiskt trevligt att få ha ögonkontakt med er bägge fantastiska, underbara, goda medmänniskor. Ole och Emil. Emil, du får en minut att avsluta, avrunda och därefter Olle samma. Varsågod. Jag vet inte om jag kan jag slut på en hel minut, men jag kan i alla fall tillägga just det här försöka prata med sina grannar, börja komma samman, börja och hitta gemenskap så att man börjar bygga styrka underifrån så att vi börjar ha något att stå på. För jag tror tyvärr det. Är som Ola är inne på, är, vi är på väg dit med, med raketens fart och det enda sättet vi kan motverka det, det är att och komma tillsammans och så har de här enkla reglerna som någonstans säger vi, vi vill alla må bra och vi vill ha mat på bordet, tak över huvudet och, och äh, behöver inte göra det så jäkla mycket mer komplext än så och så börjar vi i den änden och så får vi börja bygga upp ett nytt nytt samhälle ut efter det och att man någonstans ser efter och, och gå in i, få till de här lokalt fungerande små städerna utan någon form av digital ut, utan varje sällskap, det är precis som en familj och ett, ett bostadshus, varje familj för sig, du ska ha mat i ditt skafferi, du ska ha fungerande, allting som behövs utan någon kontroll från någon stat eller någonting annat och sen när vi börjar få, få i ordning där så kan vi börja bygga upp och se hur, hur landet Sverige sen kan, kan formas och, och göras om så vi får en, en dräglig tid. för, för jag, menar det här, jag har barn, jag har ingen eh, mm. lust att de ska få uppleva den här totalitära staten där allting hela den mänskliga upplevelsen, den mänskliga upplevelsen i alla fall för mig, är ju det här med kreativitet, kultur, nöje, kärlek, om, ja. Alla de här fina sakerna som egentligen, det finns ingen anledning till varför vi inte ska ha dem. Jorden jo, den producerar mer än tillräckligt för resurser för alla. Och, och... Vi, vi, har, vi lever, skulle kunna leva i ett överflöd istället för en, en konstruerad brist, så att vi, vi strävar efter att komma dit och att vi är, vi är någonstans vakna på det. För nu, det som Olle, Olle är inne och, och, och pratar om, det är ju lite eh, en, en karta vad som kommer ska framåt och då vet vi vad som kommer ska, så kan vi också försöka och, och motarbeta och göra det vi kan för att inte Emil, du, du är ambassadör för Ones Little Small Town i Sverige. Är ja. du snäll och lägger upp i undertexten länken så folk hittar dit också? Mm. Ja. Ja, och det, det är egentligen det jag, det jag är inne på. Få till lokalt fungerande byar eller städer där man är självförsörjande både på energi och på mat och allting det som behövs så att varje stad blir en stark cell och sen så kan alla städerna sen då med sitt överflöd hjälpas åt och så får vi får vi till en en betydligt drägligare tillvaro än den vi är på väg i. Och... Du visste inte om du skulle kunna fylla en hel minut, men det har du gjort med Roger. Det kan vi ta dem för det med beröm godkänt. Då... Olle var så god. <laughs> Vet du vad? Det var en gång en seriemördare i New York som höll hela New York skräckslagen. En person, en skidmask, en kniv. Okej. Okay. Hur många invånare, hur mycket skräck lyckades en rödkniv och en skidmask åstadkomma? Vi är i samma situation här. Vi är så många. De är så få. Och, men det, via media och hela den här grejen så håller de oss i det här skräckgreppet alltså. Där jag säger precis som Emil, att det det handlar om, de vill hela tiden centralisera allting så att kraften försvinner från oss och makten försvinner från oss till någon som vi ska se upp till och vara, oh, och kära härskare, så här. Det är exakt tvärtom. Börja bry dig om din granne, börja bry dig om dina barn, börja bry dig om folk som har det jobbigt. Sträck ut öppna händer och, och grejer runt där du är. Många är väldigt rädda, många är väldigt oroliga, ensamma, hela den här biten. Börja lokalt och så börja liksom bygga ihop som här på Bali. Med jämna mellanrum när folk börjar bli oroliga så åker jag runt och har under covid eller lockdown så var det underjordiska möten. Nu har jag lite mer öppet så här för att få ihop stammen så att folk, okej, oh, okej, okay, okay. men vi har varandra. Vad som än händer så har vi varandra. Och så börja hjälpa varandra och med byteshandel och hela den här biten. Ta ur de här systemen, ta ur skuld, ta ur det här så att ni blir mer och mer självförsörjande och kan stå starka själva. Och ensam är absolut inte stark, det är absolut inte sant. Tillsammans är vi starka, tillsammans är vi glada. Ensamma är vi ledsna och deprimerade de flesta av oss. Så håll ihop istället för drive-by shooting, drive-by huggings. Alltså, låt hjärtat vara med. De säger hela tiden det ska vara digitalt, det ska vara mänskligheten bort. Det ska vara... Nej, låt hjärtat vara med. Glöm för aldrig inte det. Det är sådana visdomsord. Och så låt oss hämta hem det här. Bara för att folk har uniform på betyder inte att de inte har ett hjärta där inne. Men de har blivit lurade också. Många av de här sitter hjälplösa i sina, sina situationer, vågar inte ens prata med sina kollegor och tycker det är för jävligt det de är del av. Så bara se inte uniformerna, se förbi uniformerna, hitta människan bakom. Och sen vissa, där är det kört. Vissa är psykopater, de är födda sådana. Det är bara att se, okej, okay, en sån kära Carl Bildt, du är född sån, vad kan jag göra? Jag kan stoppa dina handlingar för det är fruktansvärda grejer. Men jag kommer aldrig att lägga min kraft hos en sån individ. Se hur de agerar, lyssna på deras ord. Deras ord säger ofta vad vi vill höra. Titta på handlingarna. Och så hämta hem den här galenskapen. Det är, vi är här för att leva ett underbart liv. Lyssna på Louis Armstrong, what a wonderful world. Det är det. Och nu är vi med någon märklig påtvingad madröm som vi behöver skaka oss ur. Ole och Emil. Enough is enough. Nu får du. There you go! Och du sa någonting som Sonja Hedenbratt sjöng en gång i tiden. Låt hjärtat vara med. Låt hjärtat vara med. Var det Sonja Hedenbratt? Ja, hon hade en stor hit med den där. Och det jag jag trodde det var se det högt. Ja, han var med i samma gäng. Vet du? Mm. De här de gängen som rackaren. Det fanns en liten one small town redan på den tiden i den där gängen oh. här. De det gänget. Det kallades De hade fantastiskt trevligt och roligt tillsammans. Och de njöt de av att vara artister. Du är en stor artist, Emil är en stor artist. Jag tycker att det är fantastiskt trevligt att få vara tillsammans med er idag, Emil Borg och Ole Dammegård. Och jag tackar er. Enough får uh, vara enough och uh, låt hjärtat vara med. Vi avslutar och är överens om det allihopa vad jag förstår. Yes box. Tack, tack, så, tack så hjärtligt till er bägge två och till er som har tittat och lyssnat. Sprid vidare. På återseende mina herrar. På återseende. Asta lasagne. Ta hand om er.